Okej, jag har aldrig gjort ett intro. Sätt igång med det, om du ska bli fucking YouTube. Jag behöver fucking intro. Man får inte säga YouTube. Hej, välkomna till min kanal. Det här är min kompis och idag ska vi göra pest eller kolera challenge. Great, nu har vi. Jag ska du bara visa den då? Ja, vad ska vi göra? Du nog. Okej, här har vi appen Pest eller Kolera. Och nu ska vi spela för fan. Okej, namnge dina barn efter en popstjärna. Namnge dina barn efter... Det står popstjärnan där. Popstjärna, oh my god. Namnge dina barn efter en grönsak. En grönsak såklart. En grönsak ut i gurkan. Gurkan. Alltså så. Ja, men det finns typ potatis. Potatis. Potato. Potato. Såklart. Ja, grön som va? Efter en påskära. Nej, även om någon tänker. Det var en lakrisha. Det finns ju såhär puma och swede och sånt. Ja. Yeah. Nej. What the hell? Nej, man kör gammel. Peppar. Okej. Förmågan att kunna ta in och förstå kunskapen från en bok genom att vidröra den med ditt känsorgan. Vänta. Ja. Alltså det hade varit bra till skolan. Och jag ska inte ta boken där, Anna. Oh my god. Nej, men man får all info ju. Du vet allting som står i boken om bara du gör det. Ja, men då måste du ta boken och köra upp den här ju. Du får inte köra upp den, du ska bara vidröra den. Vad är den andra då? Förmågan att kunna styra den persons tankar som du vidrar med din könsorgan. Fan, det är styra deras tankar. Alltså. Nej, men allting skulle vara fint. Ja, ja, exakt. Vi tar den måste. Ja, men ja. Precis. We are normal people over here. Okej, låta 10 indiska barn dö och få elektronikprylar till ett värde av 35 000 kronor. Eller låta de 100 barnen leva och bli utan elektronikprylar. Jag låter de 100 barnen leva. Det behöver inte elektronik. 29% av det. Det är en sån material. Dricka upp 1 liter vaginala flytningar eller vara tvungen att betala 25 000 kronor. Fan vad nästigt. Alltså, hur mycket 1 liter också? Men det är lugnt. Ja, nej, då måste du inte dricka den lite. Men... Jo, man kan dricka det typ... Man har hällat detta någonstans. Där försvann en droppe. Kan man inte det? Alltså 25 000. Alltså jag vet inte. Alltså det går ju snabbt det där. Jag vet inte, blir man snabbt dålig? Snabbt det där? Det går ju snabbt. En liter. Ja, men det går ändå liksom så här. Det tar ju... Om man inte har 25 000 så måste man ju liksom jobba. Ta lån. Ja, ta lån och sånt. Betala 25 000 istället för att bli ärrad för det. Men blir man ärrad för livet till det som är killar, de håller ju på och sånt. Nej, men de vad är det nu med? Sterilisera en hankaffe med endast sina tänder. Med dina tänder. Mm. Alltså du... Okej, betala 3000 kronor från din egna plånbok för att få en frisk hankatt avlivad. Mm. Ja, men den första, så jag. Nu kommer jag inte dö i så fall. Alltså den hade ju typ kunnat dö om man bara... förbröd. Ja. Men jag tänker inte betala för att han ska dö. Ja. Okej, fila ner dina framtänder till roten med hjälp av ett grovt sandpapper. Mm. Ja.
Okej. Stoppa ner båda dina armar i saltsyra. Den där första. Det gör inte ont. Jo. Gör det inte. Inte Tina, jag känner ingen. Jo, det gör det. Men jag tar den i alla fall. För att saltsyra liksom. Det är saltsyra, ja. Saltsyra, då kommer du ju aldrig få hyra tillbaka. Ja, exakt. Jag kan ju tyvärr köpa den där. Okej, gå 30 dagar utan att använda deodorant eller parfym. Gå 30 dagar utan att använda konto eller kreditkort. Det där sista var bra att ja. Gå igenom. Men det där kan man ju göra när som helst bara man duschar. Ja, att båda. Ja. Det där är bättre. Mm. 50-50. Ja, 50-50. Allting är viktigt. Ja. Ha ditt. Ha ditt rann på ovansidan av munnen i en av dina armhålor. Med tomaten på. Du är på dejt om jag inte ska vara här. Men vem fan vill ha dig på dejten om du ska ha ditt rann på ovansidan av huvudet? Men du behöver bajsa liksom, så bara helt plötsligt bara kommer ut med din ens. Ja, men då är det bättre att vi tar här. Ja. Vara 10 meter lång eller vara 1 centimeter lång? 1 centimeter lång, tänk att vara gullig. Alla kommer ju trampa på dig. Men man behöver inte, man kan bo typ ute på en åker. Och så har man lite sånt dockhus för det går. Ja, men jag tänkte ändå mikro. Åh fy fan vad det ska. Typ tänk till ett spindel bakom som är inte jätteliten för oss. Men om man är 1 centimeter. Men var fan ska man bo med 10 meter lång? Ja, men om det är fler som är så. Ja. Men det är säkrare. Det här är kul att vara 1 centimeter lång för att då kan man ju, alltså alla saker kan man ju liksom. Det kan alltså, ju inte vara. Det står typ så här hopptorn det. Jag vet inte. Ja. Men alltså det är säkrare att vara 10 meter lång än att vara 1 centimeter. Ja, men det känns som att man inte, alltså, tänk på alla djur liksom. Jag kommer att äta upp sig. Okej, 10 centimeter lång. För man får bättre view. Alla dina fisar är något otroligt högljudda, men fastnar lukt. Alla dina fisar är tysta men något väldigt illa luktande. Alltså man vet att vi går på att tysta för att då kan man liksom så skylla på att lukta som något annat. Ja. Och sen så om de är högre det kan man ju säga bara men det var jag som flyttade på stolen typ. Det kommer inte lukta. Alltså det här är bra att inte lukta för då kan man ju fisa hur mycket man vill. Ja men det kommer ju höras. Ja det hörs ja. Då kommer man bara ju såhär. Oj. Oj. Men tänk så är du liksom på tåget. Eller liksom på bussen. Fast jag har faktiskt inte det här problemet att jag fiser ofta. Nej, inte jag heller. Jag brukar aldrig fisa. Nej. Så det är väl bara man är på toaletten. Och så vill man inte att det ska lukta. Då kan man ju ta den som det låter. Så kan man ta på kranen typ. Ja, okej. Så luktar det inte. Äta upp ett äta upp en flyttkanon. Äta upp 10 meters skosnöre. Den har varit kort i skosnöre. En flyttkanon kan man bara ta lite papper på. Ja. Det känns godare att äta ett snöre. Ja men det är 10 meter. Hur mycket var det? Alltså flyttkanon var lite snabbare. Ja. Du kan inte bara komma in där och vi kommer slå huvudet. Ja, jag vet. Hallå, vi ska säga hej då på sånt också. Hej, tack för att ni tittade. Tack för att ni tittade. Gilla. Gilla, subscribe, prenumerera. Ja. Samma sak. Men nu. Ja. Lämna en kommentar. Lämna en kommentar. Den är det. Den är det.